Ja. Jag ska säga att jag börjar på att bli innerligt jävla trött på allt jävla drabbel som media spyr ut. Det fungerar på det här sättet att du har den här osynliga makten på den här bussen som sitter, som jag har förklarat tidigare. Och har man en ledare som ljuger enligt deras agenda, då får han komma fram i media. Då är det inga problem. Men kommer en sanningssägare, olyckligtvis då, som de inte lyckas ha fått in där. Trump var en sån. Putin är en annan. Då har vi media här. Och de försöker fungera som en störningssändare. Sanningssägaren då säger någonting och sen går det in här i den här störningen och sen kommer det ut då i vad han ska ha sagt i olika och så sitter då folk och så lyssnar de på lyssna på det här jävla bruset, det här skiten som kommer ut då. Och jag ska visa exempel på det nu när det gäller Putin. Och jag lyckades fånga upp i det mediabruset och som kommer, så lyckades jag fånga upp det här att Putin, han har sagt att han vill rensa ut nazister och knarkare. Det har Putin sagt, hörde jag. Jag hörde också något mer, jag kommer inte ihåg. Men okej. Vad menar han med det då? Jag måste gå in i datorn och läsa lite. Då ska vi försöka då utröna vad är det Putin gör i Ukraina. För jag sa tidigare. Jag visar vad jag sa tidigare. Om Putin skulle få som han ville, då skulle nog han bort. Sen skulle Ukraina få välja en annan egen president som inte har med NATO att göra. Och sen skulle Ukraina vara lika självständigt som alla andra stater eller alla andra områden i Ryssland. Nu gjorde han ju det vad jag trodde han önskade då. Men jag trodde att han skulle handlingskraftigt göra det. Stoltenberg sa det, men det är ingen som trodde det. Jag trodde det inte. Ingen annan trodde det heller, utan det kom som en chock. Men okej. Jag ska läsa lite innan. Vi måste gå tillbaks lite grann i historien för att förstå vad det är som händer. Och då ska vi gå tillbaks till 2013. Och så ska vi lyssna på Victoria Nuland. Och hon jobbade alltså i USA direkt under Blinken. Blinken är ju nu utrikesminister och det här var då under Obama-administrationen. Hon åker alltså till Ukraina och talar om hur dåligt det är. Och att de behöver i princip slå kull den sittande regeringen då. Och sen få det mycket bättre. De ska få låna pengar av IMF och så vidare. Och nu under den här ryska andan så har de det väldigt, väldigt dåligt. Det är vad hon säger då, i princip. I have no doubt after our meeting
that President Yanukovych knows what he needs to do. The whole world is watching. We want to see a better future for Ukraine. Och ovanpå det också så kommer ju John McCain. Han åker ju också dit och han var ju presidentkandidat och förlorade mot Obama. Han är också i Ukraina republikan då. Så två riktiga höjdare i Ukraina då och talar till folket. People of Ukraine, this is your moment. Народи український, це ваш момент. This is about you, no one else. Це про вас. This is about the future you want for your country. This is about the future you deserve. Це America is with you. I am with you. Strax därpå så startar ju då den här revolutionen. The first sign of Kiev's descent into insanity this morning was police officers being loaded into ambulances. It's not clear what had injured them, possibly gunshots. But very soon afterwards, we could see armed police retreating from their front line in the main square. Then, carnage. Police shooting as protesters ran up the hill towards them. Having abandoned their positions, they seemed to be firing at will. We watched as protesters advanced straight into the line of fire. A few had weapons, but most were armed only with makeshift shields. They were gunned down mercilessly. When the protesters charged up the hill, the police opened fire with automatic rifles, and now we're seeing many protesters coming back badly injured. The death toll is still being counted, but in our hotel, which became a makeshift hospital run by volunteer doctors, 13 bodies were brought into reception. Almost all people who were brought here, we just were doing emergency, but we have no chance to save them. It is a peaceful protest in one of Europe's busiest capitals. Today, it exploded into massive violence and bloodshed, now on the brink of a civil war. At least 70 dead so far, and the death toll rising. At issue, should Ukraine have closer ties to the US and Europe, or Putin's Russia? Our team is on the ground and under fire in this fast-developing and breaking news story. Here's ABC's Alex Marquardt. For weeks, this European capital has been the scene of a violent uprising. Today, the bloodiest day yet, with more than 70 dead and counting. We are not terrorists. We are free people that want to live in a good country without corruption, with good laws, with good standards of living. Ukraine, once a nuclear power that was part of the Soviet Union, is divided and at a crossroads. Caught between its past and the future, pitting East against West. Its president is accused of corruption and human rights abuses. He's trying to turn the country closer to Vladimir Putin's Russia. If Putin will defeat us, Europe will get a lot of problems
because something like USSR will arise again. But opposition forces who have now set up a fortress on Kiev's Independence Square say they want to follow the paths of Europe and America, craving the democracy and rights of the West, and telling us they're willing to die for it. How do you think this will finish? We have only one finish. We must to win, and we must to build our new country, which will be a part of civilization. Tittar vi då 2014, februari 2014, kan vi läsa i Proletären hur svenska nazister stödjer den här revolutionen. Man kan läsa att de här nynazisterna, de är lyriska. Och kopplingen då mellan nazisterna, visste de inte om det här? Ja, man kan i alla fall se hur John McCain poserar tillsammans med Oleg, vad han nu heter då. En höjdare i det här nazistiska partiet då. Som har det här hakkorsliknande symbolen. BBC visar ju hur man firar segern. In place of the defiant speeches, the somber strains of Beethoven now ring out over Independence Square. This revolution is moving into a new phase. But amidst the flowers and the children's tributes, flashes of something more sinister. Groups of armed men strut through the square with dubious iconography. That yellow armband is a Volksangel, a German symbol used by several SS divisions during the Second World War. Far-right graffiti is appearing, daubed on the walls of the city. The people who brought down the government were overwhelmingly ordinary Ukrainians, students and doctors, people who simply refused to back down. But the most organised and perhaps the most effective were a small number of far-right groups. When it came to confrontations with the police, it was often the nationalists who were the loudest and the most violent. A group calling itself the Right Sector is perhaps the largest. Its members can be seen marching around Kiev in columns of about a dozen. Mostly they carry baseball bats. Sometimes they carry guns. We met these men posing for pictures outside the burnt-out remains of what was once their headquarters. I asked them about their political beliefs. Национал-социалистская тематика иногда в некоторых людях она есть проступает. Как бы, чтобы была единая нация. Но не у всех, это не заложено в основе этой организации, это у некоторых людей есть. А у вас? У меня лично есть. В смысле? Объясните. Мне как бы нравится эта идея единой нации. Я хочу, чтобы нация была единая, чтобы один народ, одна страна, одна нация. А это подразумевается что? Как бы, чтобы чистая нация. Не то, что там, как бы у Гитлера как было, но в своем роде немножко, маленько, но было, чтобы своя нация. What about the East, I asked? What about Crimea, where many Ukrainians feel close historical ties to Russia?